Hej och välkomna till denna genomgång som handlar om joner och jonbildning. Vi kommer på den här filmen alltså prata om joner. Och där är det handlar om kemisk bindning. En bindning eller en kemisk bindning är det som håller samman en molekylförening. Eller flera molekylföreningar med varandra. Vi skiljer fast på två olika huvudgrupper av bindning. Den första varianten kallar vi för en intramolekylär bindning och är den bindningen som håller ihop en molekyl eller en enhet av något slag. Den andra varianten kallar vi för en intermolekylär bindning och är den som håller samman flera olika typer av molekyler eller samma typ molekyl men håller ihop olika enheter med varandra till ett större komplex. Om vi nu tittar på de här intramolekylära bindningarna så ska alltså den här föreläsningen eller genomgången handla om jonbindning. Materien hålls ju samman av krafter som vi kallar för kemisk bindning. Och det finns flera olika typer av bindningar, eller flera olika typer av intramolekylära bindningar. Det finns jonbindning, det finns kovalent bindning och metallbindning. Och idag ska vi titta närmare på jonbindningen. Natriumklorid är en kemisk förening, vanligt salt, och bildas när natrium och klor reagerar med varandra. Och det man ska tänka på när man ska hålla på med och titta på joner och jonföreningar är att titta på valenselektronerna. Så det vi ska undersöka är hur många valenselektroner natrium har och hur många valenselektroner klor har. Och då går man in på den här ptable.com. Där har vi den. Ska vi se här nu, vi kan flytta den. Så att ni ser, här har vi hela spannet. Till exempel om vi ska ta natrium så kan vi titta på den här. Och här ser vi då att natrium befinner sig i grupp 1. Här, och vi ser också att natrium också har en valenselektron. Om vi går vidare till den andra delen av periodsystemet, här har vi klor. Så ser vi att klor har i grupp 7 och att den har 7 stycken valenselektroner. Vi har ju innan pratat om oktettregeln och det är det här vi då ska fundera också på varför det sker som det gör. Vi går tillbaka till det här. Så alltså ni kan när som helst gå in på ptable.com och titta vidare. Valenselektroner, natrium hade 1, klor hade 7. Och vi tittar då på det periodiska systemet. ptable.com. Här har vi då en lite schematisk bild av vad som händer med våra elektroner när atomerna ska bli till joner. Natriumatomen sa vi sedan innan att den hade ju 1 valenselektron, den vi ser där. Och klor har 7. Man kan säga nästan att den har en tom plats eftersom jag har sagt innan att oktettregeln är när man har ett fyllt ytterskal, det vill säga 8 stycken. Det som kommer hända här är att den här natriumselektronen kommer att vilja ta sig hit. Och det som då kommer hända är att en elektron lämnar natrium och kommer istället till kloratomen. Det som kommer hända då följaktligen är att natrium avsaknar en elektron och eftersom varje elektron har en negativ landning så kommer hela natriumatomen nu bli en natriumjon med en plusladdning. Alltså avsaknar det en negativ laddning. Tvärtemot händer egentligen för kloratomen så blir en kloridjon. Eftersom att den har fått en extra elektron, den har vi där, så kommer den ha en extra negativ laddning. Vilket i sin tur gör att den får en negativ laddning överlag. Och blir då den här kloridjonen. Tillsammans bildar de här sen ett gitter eller en jonförening som vi kallar för natriumklorid. Jonerna är alltså attraherade av varandra och bildar en jonförening. Plus och minus. En positiv jon är en kation, eller man kallar det för en kation, och bildas när en atom avger en eller flera elektroner. En negativ jon är en anion, eller kallas för en kation eller anion. Och bildas när en atom tar emot en eller flera elektroner. Det här saltet då som bildas är ju, om man har tittat på saltet det är lite närmare i en lupp eller ett mikroskop så kan man se nästan till små kuber.
Så här har vi tagit fram en liten bild så ni får se det. Det som vi egentligen ser är en konstruktion, ett gitter. Och här har vi en lite mer detaljerad atombild hur det ser ut. De här atomerna sitter alltså tillsammans i en bestämd ordning. Och det är därför också vi får de här kubformaten. När vi tittar på bindningarna så finns det en del regler man måste förhålla sig till. Det krävs faktiskt energi när man ska bryta en bindning. Så har vi väl skapat den här bindningen, natriumklorid, ska vi bryta bindningen så krävs det alltså energi. Det kan kännas kanske inte så konstigt, ungefär som att man har en penna i handen och ska bryta den. För att bryta pennan så krävs det energi, det krävs att vi tar i. Det som är kanske inte lika självklart alltid, men som faktiskt är lika mycket sanning, är att det frigörs lika mycket energi när en bindning skapas. Och det är ju detta som driver en skapad jonbindning. Det är nämligen så att det frigörs energi när joner av motsatta laddningar binds med jonbindningen i jonkristallen. Systemet, alltså jonkristallen, får alltså en lägre energi. Och det är ju faktiskt så att det är energin som oftast är anledningen till varför saker och ting sker. Energitillståndet eller energimässigt så är det alltså fördelaktigt att bilda de här jonbindningarna. Eftersom systemet får en lägre energi. Om vi nu tittar på laddningarna. Laddningarna i sig, om man hade hällt lite salt i en vanlig bägare med vatten, så kommer de att kunna leda elektrisk ström. Jag har ett exempel där jag visat med en doppelektrod. Här har vi en bild på en bägare med vanligt vatten och jag har stoppat i en doppelektrod. Den här lilla röda pluppen som finns är ju släckt, det finns ingen lampa. Och det är för att jag har vanligt avjonat vatten. Det finns alltså inga joner i vattnet som kan leda strömmen. När man sedan häller i lite salt, vanligt salt, natriumklorid, så kommer lampan att lysa. Och det betyder alltså att de här jonerna, när man häller dem i vatten, kommer att leda ström. Och det är ju för att jonföreningen, sitt salt, sitt gitter, löses upp i de här lösa jonerna igen. De här jonerna och vilka som blir joner är faktiskt något vi får ta hjälp av hur systemet för att avgöra. Det är faktiskt beroende på var i periodiska systemet atomen befinner sig så bestämmer om atomen blir en jon. Och även om jonen blir positiv eller negativ. När vi tittade på natrium så var det ju mer fördelaktigt för den att lämna ifrån sig en elektron än att ta emot 7 stycken. Så det är alltid den enklaste vägen att gå. Det de vill är alltså uppnå den här ädelgasstrukturen med 8 stycken elektroner i yttersta skalet. Negativ ion, en liten sån här, bra. De atomer som tar emot en elektron blir negativa. Det var ju inte så konstigt, de tar emot fler elektroner, elektronen är negativt laddade och därför blir ju också atomen negativt laddad och blir en ion. Till exempel har vi då fluor. Som blir en fluoridjon. Och det är faktiskt gemensamt för alla negativa joner att de får den här id-ändelsen. Fluor blir fluorid, klor blir klorid och så vidare. Den här jonföreningen är egentligen när en positiv och en negativ jon bildar tillsammans en jonförening. Säg som natrium och klorid blir jonföreningen natrium och klorid. I jonförening så är det viktigt att alla laddningar ska ta ut varandra. Exempelvis har vi här en tabell där man kan fundera lite över. Vi har kaliumjon, magnesiumjon och aluminiumjon på ena raden där. Och sen har vi kloridjon, oxidjon och nitridjon. Alltså vi har de negativa jonerna på ett håll och positiva jonerna på andra hållet. Kaliumjonen och kloridjonen. Här ser vi till exempel att kaliumjonen har en plusladdning och kloridjonen har en negativ laddning. Och eftersom laddningen ska ta ut varandra så kommer de också göra det. Så här kommer det att bli kaliumklorid när de ska bilda sin jonförening. Om vi tittar på nästa nivå, exempelvis kalium och oxidjonen. Så ser vi här att kaliumjonen har en plusladdning med varje oxidjon har 2 minusladdningar. Det betyder att för varje gång vi ska göra en jonförening så krävs det 2 stycken kaliumjoner och bara en oxidjon. Så då blir det ju så här.
2 stycken kalium och 1 syre. För gärna titta på den här, jag kommer inte gå igenom varenda igen. Men titta gärna på de här och försök lista ut i vilket förhållande de här kommer få. Hur många magnesiumjoner går det på en tritium och så vidare. Hur många aluminiumjoner och kloridjoner, vilken ska det vara och vilket. Titta på det själva. Jag tänkte avsluta med att prata lite om de här sammansatta jonerna. Innan nu har vi bara pratat om enkla vanliga jonerna. Till exempel kloridjonen och natriumjonen. Men det finns också sammansatta joner som består av fler än en typ av atomer. Till exempel så har vi nitratjonen som består av 1 kväve och 3 stycken syre och med 1 minusladdning. Alla de här jonerna jag går igenom nu är viktiga egentligen att ha lite tum om. För elaborationer man kan göra där man ska leta upp i olika joner så det är bra om man kan de här. Vi har sulfatjon SO42-, sulfitjon SO32-, karbonatjon CO32-, vätekarbonatjon HCO32-, ammoniumjon NH4+, oxidhydroxidjon OH-, och fosfatjon PO43-. Som exempelvis då, om vi ska ha natrium som är en positiv ion, eller natriumjonen, och hydroxidjonen som är en negativ ion, så vet vi att natriumjonen har 1 plusladdning, hydroxidjonen har en minusladdning. Tillsammans så bildas de då NaOH. Ett annat exempel är ju kalciumkarbonat. Vi vet att kalciumjonen, om vi tittar på systemet, har en 2+laddning. Och vi vet sedan innan här uppe nu att karbonatjonen har CO32-. Det betyder att när den går tillsammans sen så kommer den här kalcium och den här kommer försvinna då.